Få poäng här mot AIK. Hur var den här matchen från ditt perspektiv? Jag tyckte vi spelade väldigt bra matchen igenom. Vi spelar ofta bra mot de här topplagen tycker jag. Med ett solidt försvarsspel och ett bra PP då. Men du, vad är det som hände vid kvitteringsmålet där? Det var många som inte fattade tror jag. Nej, det gjorde nog inte jag heller först. Nej, jag får den på... jag tror, eller han försöker slå den i mitten tror jag. Och jag försöker stoppa passet och få den på handen och på vaden in. Så jag känner väl rätt fort att det var mål tyvärr. Maximal otur helt enkelt. Ja, men ibland är det så. Ibland är det faktiskt otur. Och sen får man analysera efter. Vad säger du om AIK som motstånd idag då? Jag tycker vi gör det bra. De är ett offensivt skickligt lag och det är vi med. Det är väl försvarsspelet som är det viktiga sådana här matcher. Och det tycker jag att vi gör bättre än dem idag. Det är nog därför vi vinner också. Tätt mellan matcherna. Ny match redan på söndag. Hur laddar de till det? Nej, vi har äta lite och stretcha och sen åka buss imorgon. Så det blir inte så händelserikt. Hur roligt är det att spela så här mycket matcher på så kort tid? Det är fantastiskt roligt. Det är betydligt roligt att träna. Och just den här lite slutspelskänslan det blir när det är varannan dag. Och nu när det verkligen är sista matchen här innan det drar igång så är det en extra puls här. Och snart vankas det Meka Hockey Race. Vilka lag hoppas du ni får spela där med? Tråkigt svar, men det spelar faktiskt ingen roll. Vi måste slå alla lagen och spelar vi något liknande så här så tror jag att vi har stor chans att ta den här platsen. Och det gäller att vi verkligen kommer upp och spelar på vår bästa nivå här. Och det är det vi försöker göra. Men först vänkas Sundsvall borta. Vad säger de om Sundsvall som lag? Nej, men de försöker också hitta form här inför deras kval här. Och vi har en viktig match för att ta en extra... lite extra poäng inför sista, så det är nog en viktig match för oss båda. Men det blir en trea? Det hoppas jag.